där. Jag tror det var typ 10 punkter på hur farligt det är. Skitvecka. Tja folket och välkomna till ännu en video på den här kanalen. Jag skulle vilja börja med att tacka alla för all support vi fick för förra videon. Det betyder jättemycket för oss. Det var många som kommenterade varför vi inte använde flexrör eller flexslang. Och det enda anledningen till varför vi inte gjorde det var för vi isolerade med armflex. Och då har vi tänkt att sladden ska ligga mot isoleringen och inte plåten. Då skulle det inte vara någon risk. Men nu när vi har tänkt efter så känns det lite dumt att inte använda det. Så jag har varit på Bauhaus och köpt jävla massa rör. Fortsätt gärna med de tipsen, det hjälper oss jättemycket. Jag har även varit på Biltema och köpt massor, 12 och 24 sladdar. För det var tydligen bara 10 meter på de här. Så det räcker ju inte riktigt. De hade inte längre så jag har fått köpa så många som ni ser. Vi har redan börjat med att dra elen förra veckan. Lite grann i alla fall, så nu kommer jag behöva göra om. Men ni får bara hänga med och se hur vi gör. Just det, ni kanske undrar vad Kajsa är. Hon är på jobbet, så nu är jag här själv. Jag kommer hämta henne senare på kvällen och imorgon kommer vi att jobba tillsammans. Jag tycker det är alltid roligare att jobba ihop. Det är inte jätteroligt att jobba själv, men vad ska man göra? Alltså det var lite svårt att dra sladden via den här flexslangen. Den är lite jobbig. Den är inte så rak och sladden fastnade i. Alltså idag är en sån dag där man bara tycker att det är jobbigt att jobba med bussen. Så är det, man måste ju ha lite konsekvenstänk. Ibland gör man inte saker för man kanske tycker det är roligt utan bara man måste tänka långsiktigt. Så då funkar när man slår på knappen, då funkar ju båda för mig. Och det är det jag inte riktigt förstår hur... Så det är ju inte det egentligen, om jag... Säkert skitenkelt, men att man bara... Alltså, vi ska ha 30 mm XPS. Jag menar, då blir det ju typ 2 cm kvar till elen. Ja, det blir bra. Så vi skulle ju tekniskt sett kunna dra sladden tid och lista ut det här. Hejsan! Precis kom jag från jobbet och sprungit en runda. Nu är det helt kolmörkt ute. Alltså det känns så sjukt att det gick så snabbt. Det gick från sommar till vinter bara. Eller höst. Så snabbt. Jag ska måla lite. Eller lacka. Jag är inte helt färdig med lackningen. Jag har jobbat idag. Och sen så åkte direkt från jobbet hit. Ali håller på att struggla med elen där inne. Jag vet inte, vi har haft lite problem med hur vi ska dra sladdarna typ. Vi ska ju också sätta XPS och då så har det varit lite så här, då måste man skära ut hål i XPSen för att man ska dra flexslang och sådär. Och så kom vi på att det finns ju utrymme att dra liksom flexslangen efter att vi har lagt XPSen. Och jag vet inte. Det här med elen har verkligen varit det mest utmanande med bygget. Det har verkligen varit någonting som känns så himla svårt typ. Alltså vi har ingen erfarenhet av det överhuvudtaget. Så det känns väldigt jobbigt. Men vi får se. Vi löser det som precis allting annat. Så att, det är fint att veta att allting alltid löser sig till slut. Och så är det. Vi får kanske typ anställa någon. Jag fick reda på att båda reportagen har kommit ut nu. Både reportaget i Smålandsposten och reportaget på Smålandsnytt. Alltså SVT Smålandsnytt. Det är ju 2 lokala tidningar här.
Det är så kul. Jag har länkat dem i beskrivningen här om ni vill läsa. Tyvärr är de ju på svenska. Så att vi har några engelsktalande följare här. Men förhoppningsvis kanske ni kan översätta dem. Men så roligt. Det är alltid lite läskigt att lämna över den kreativa processen liksom till någon annan. För man vet aldrig hur man porträtteras eller så. Men jag tycker att det blir väldigt bra. Båda reporterna var ju så gulliga och så himla snälla. Så att vi är helt nöjda med det. Vi tyckte att det blev jättebra. Alltså senaste dagarna så har jag bara varit så himla tacksam över de senaste månaderna bara. Alltså all den här utvecklingen man gör när man liksom bygger en buss och typ utvecklingen i min och Alice relation. Alltså alla saker man lär sig och jag faktiskt får leva min dröm. Att Ali och jag får göra det här tillsammans så att vi båda lever den här drömmen och att alla ni vill följa oss och jag bara känner mig så enormt tacksam och samtidigt känns det så himla sjukt att jag får ha det så här när det mesta urartar i världen. Det känns som en så himla läskig tid just nu med vad som händer där ute i världen. Och samtidigt så lever jag här i liksom värsta utopin liksom. Det känns så sjukt orättvist på något sätt samtidigt som man är så fylld med tacksamhet. Så jag vill bara liksom skicka en påminnelse till alla att ta ingenting för givet och vara tacksam för det man har. För att det är verkligen, vi har det så himla bra i den här delen av världen. Man ska verkligen vara tacksam. Nu har jag målat färdigt det sista, eller lackat färdigt de sista luckorna. Vad är klockan? Hon är 8:30. Jag tänker jag ska gå in och äta middag för det har inte jag gjort än. Ali har redan gått in. Så ses vi imorgon. Då ska vi fortsätta på isoleringen. Godnatt! God morgon! God morgon! Vi är på väg till XL Bygg och ska köpa på XPS. Till taket. Vi ska isolera med XPS nu. Jag är lite nervös faktiskt. Varför då? Nej men för att jag läser så mycket typ saker om det här fogskummet. Ja. Att det är liksom cancerframkallande och det kan orsaka jättestarka allergiska reaktioner och typ byggarbetare liksom som har typ men för livet efter att ha jobbat med det här. Så att Alltså, du är så bra på sånt. Typ så här, hade jag läst om det, jag hade bara typ inte kollat på de där grejerna. Jag hade bara köpt på, men du är så bra som kollar alla detaljer. Alltså, det var värsta listan hur dåligt det är. Jag tror det var typ 10 punkter på hur farligt det är. Men jag tror bara för att jag jobbar inom en sån bransch där man håller på med liksom kemikalier och man håller på med alltså, farliga saker så har man ju ett säkerhetstänk liksom. Du jobbar ju inte inom sådana saker. Det kommer ju automatiskt det här. Så den här fogskummet stod ju i kemrummet. Det betyder ju att det är någonting som är farligt och någonting som, alltså kemikalier överhuvudtaget är ju inte bra. Det gäller att vara försiktig med kemikalier, alltså det är så viktigt. Ni kanske hör vindrutetorkarna här i bakgrunden. Det är så regnigt idag, helt grått. Det är det här som gör att man blir så deppig på vintern. Men om det drar liksom om ett år, sen slipper vi alla de här vintrarna nu i Sverige. Det var så skönt. Det blev ett missförstånd för de tittade i datorn. Vi hade XPS där någon var ute och kollade. Jag vet inte om du var ute och kollade. Ja, 30 millimeter. 30 millimeter. Ja. Vi gör ner ett telefonnummer så kan jag bara göra en dubbelkoll och sen kan jag ringa upp då. Ja men gör det. Och kör vi ihop. Nej precis. Ja men tack så jättemycket. Ja, Tack så mycket. De hade ingen XPS. Jag hade ändå ringt innan och frågat. Jag ringde förra veckan och frågade. Har ni XPS hemma? Ja, vi har XPS hemma. Men de hade det i en annan filial.
alltså en annan fysisk butik. De hade bara EPS och det vill vi absolut inte ha för det binder ju fukt och vatten jättemycket dessutom, sa han. Så det vill vi inte ha. Så vi får ändra våra planer den här veckan istället. Vi är faktiskt på väg in till stan nu. Vi ska flytta. Så här är det att bygga buss. Som att man är så himla beroende av material så får man liksom styra om planerna ibland. Så här, man kanske inte får tag i det man skulle ha, leveranser blir försenade och saker är slut. Och då får man liksom, det är det som är också en fördel med att bygga buss, att man alltid har så här, det är inte så att man står och inte har saker att göra. Så man får vara lite påhittig och man får vara lite flexibel, helt enkelt. Veckans tips. Om ni ska flytta så börja så tidigt som möjligt. Det kommer med flytten, det kommer hjälpa jättemycket. Ja, alltså vi har ju typ tömt halva vår lägenhet redan. Det känns som att vi är snart färdiga. Fast så känns det alltid när man flyttar. Ja. Och sen när man börjar öppna skåpen så bara, oj vad mycket saker. Och så hann man typ knappt i tiden då. Men jag är så glad att vi har anlitat en städfirma för att nej, det där vill inte jag. Att flyttstäda en lägenhet, det är fruktansvärt. Så har ni ekonomisk möjlighet att anlita en städfirma. Det är tips nummer 2. Men nu åker vi in till stan. Det är så lätt att man bara, okej, vi kan ha det här, vi kan bara ha det här. Och så kommer man stå där, hur mycket grejer som helst. Och inte ha någon plats. Och... Ja. Fattar du? Så fina. Arabic tea. Straight from Iraq. Vi typ tänkte så här, ja men det går snabbt, vi har inte så mycket saker. Men det är det här jag menar, så fort man börjar dra i lådorna, plocka fram alla sina grejer, så bara, vi har så sjukt mycket saker. Alltså det är så galet. Också känns som vi packade 3 lådor och det känns som det är mer nu än vad det var innan. Ja. Ska du inte grilla fisk med den här? Jo, det ska jag. Det vill jag ha. Till bussen? Ja. Alltså gud, vår buss är typ redan full. Det är dags att tvätta bussen. Kolla. Högtrycksmaskinen gick sönder så jag tejpade den med silvertejp. Det rinner överallt. Skitvecka. Alltså den här veckan har verkligen gått åt helvete. Allting. Med elen löste vi inte det.
Vi vet inte riktigt hur vi ska göra med elen. Vi måste typ ta in någon som kan det här. Det känns mycket säkrare. Så om ni känner någon, eller om ni kanske håller på med el och vill hjälpa oss, så skriv gärna till oss. Det gick heller inte att isolera idag för de hade inte XPS. Det hade blivit missförstånd när Kajsa ringde förra veckan. De trodde att de hade det. Och nu när vi skulle tvätta bussen så gick högtrycksmaskinen sönder. Så jag fick tejpa den, men det rann ju ändå. Så vi måste skaffa en ny. Så verkligen skitvecka. Saker och ting går inte alltid som det är planerat. Nu ska jag till andra hemmet. Jag ska få sova lite för jag ska jobba i natt. Nu får stanna kvar med Kajsa. Okej, så i det här rummet ska jag och Ali bo. Det här ska bli vårt tillfälliga bohag. Så det jag tänkte göra nu, det är att göra i ordning här. Vi har ju hämtat lite grejer ifrån vår lägenhet och vi ska ha en liten tv här och så vi kan titta på film och så. Och ha mysiga höstkvällar och vinterkvällar här inne. Ska fixa lite tända ljus och lite ljusslingor och massa växter. Få in lite grönt och nice här inne. Så det är planen nu. Jag ska i alla fall börja möblera om här. Väldigt bra. Det är fortfarande lite kvar att göra. Vi ska ha gardiner och sätta upp lite ljusslingor och sådär. Men jag är nöjd, det blir mysigt. Det känns lite mer hemtrevligt nu. Det är våra saker och jag hoppas alla gillar det, men det tror jag nog. Men jag tror det blir jättenice. Den här veckan blev ju verkligen inte som vi hade planerat. Det var strul med typ allt vi skulle göra. Vilket var lite tråkigt. Men så är det ju i livet. Vi vill också gärna vara transparenta. Vi vill liksom inte ge något sken av att så här, allting går skitbra och vi är skitduktiga. Och, vi vill vara oss själva helt enkelt. Ibland har man såna här veckor. Det speglar också verkligheten, vårt riktiga liv. I helgen åker vi till Stockholm. Ska få lite kvalitetstid, bara 3 dagar med mys och härligt sällskap och god mat. Och radera YouTube-appen, radera Instagram och bara få vara fullständigt närvarande. Och det är så viktigt. Jag tror att det är väldigt lätt när man håller på med YouTube och Instagram och sådär och försöker bygga sina sociala kanaler. Att det finns liksom ingen gräns mellan typ när är man nedkopplad och när är man uppkopplad. När man försöker liksom skapa det som försörjning och sådär. Men så är det väl i vardagliga livet också. Även om man inte håller på med det, att man
liksom aldrig ta en paus från sociala medier. Jag tror att det är så viktigt för vår mentala hälsa att göra det. Så ta en helg för er själva och bara koppla ner från alla sociala medier och bara umgås med er nära och kära och få lite kvalitetstid. Nästa vecka är det nya tag och då ska vi faktiskt isolera och göra allting typ som vi inte hann den här veckan. Så att missa inte det. Glöm inte att prenumerera på kanalen och likea den här videon för det hjälper oss jättemycket. Jag har också bifogat artikeln från Smålandsposten och artikeln från SVT Nyheter här nere i beskrivningen om ni vill läsa. Tack så jättemycket för allt ert stöd och för att ni är här och för att ni tittar. Vi är så tacksamma och så glada. Hejdå!